Senarikem, I got you with this dreamy box. No, need to address you. Elite. Och jag såg att du inte ville ha någon base. Right, kör vi. Lycka till. Red Edition Parallel. Marcus Näslund. Ta med fasen. Måste varit någon scout-säsong kanske. Eller den här sista säsongen. Låter lite tidigt. Fredrik Norrena. Red Edition. Nu skrev du. Du spelar in då. Håller på, skriver jag då. Basis. Upp. Det är ju ingenting om vi tar basepacken först. Vi vet ju att de finns här. Masked Warrior Jakob Markström. Och det är inte den guldiga varianten utan den vanliga. Mattias Karlsson, Game Breakers. Matchbrytaren. Oh, till så här är Peter Forsberg. Det måste varit en lockout-säsong. Peter Forsberg, härligt. Autograf, Jyri Martinen. Skellefteå. Perfekt ju. Det är väl Skellefteå och Rögle du tyckte om. Jag tror det. Pajarvi Svensson, Young Forces. Och en Red Edition Parallel, Kristoffer Berglund. Så länge har vi faktiskt haft två eller tre autografer i alla boxar. Vi kan väl bara hoppas att det håller i sig. Det finns nog inga garantier och
Johan Holmqvist, Masked Warrior. Rögle, Erik Bodoin, Game Breakers. Fredrik Varg, Skellefteå. Linus Klasen, Game Breakers. Många landslagsmeriterade gubbar här. SHL Signatures, Johan Harju. Fint. Och en Young Forces på Jakob Markström. Red Edition Parallel, Dragan Unicevic. Och en Red Edition, David Ullström. Red Edition Parallel. Tack så mycket, Erika. Kommer upp direkt filmen här.